fina ni är. Är ni nykära? Härligt. Jag vill bara informera er om att varje gång ni hånglar så försvinner lite av magin. Ursäkta mig. Det här är mitt bord. Va? Skojar du? Nej, jag brukar sitta här varje dag. Ja, men... sitter vi här? Ja, precis. Men det här är ju mitt bord, så då blir det lite konstigt. Du, ursäkta, får jag fråga en sak? Jag brukar fika här rätt ofta och jag tror att hon är i kassan att hon flörtar med mig. Svara helt ärligt, tycker inte du att det där ser ut som ett hjärta? Jag tycker mer att det ser ut som en stjärt.